Tjena! Nu ska vi titta på andra grads funktioner och nollställarna. Hur vi kan jobba vidare med dem. Vi kommer ta lite snabb repetition från matte 2 här med lite begrepp. Och sen så ska vi titta på en ny grej som är trevlig. Men vi har en bild här. Här har vi en andra grads funktion. Detta kallas alltså en parabel. Just det begreppet finns inte med här, men jag säger det. Parabel kallar vi detta. Och då är det så här att en andra grads funktion, detta är allmän form för en andra grads funktion. F av x, vi kan ha y här också, men f av x är lika med ax2 plus bx plus c. Där a, b och c då är konstanter. Till exempel, det är allmän form. Så kan det se ut så här. F av x är lika med 3x2 plus x plus 2. Då har jag vårt a här då, det är då en 3. Vårt b är en 1. Och vårt c är en 2. Och då är det så här. Det kan också se ut här. Ett annat exempel. F av x är lika med minus 1,5x uppe till 2. Detta är två stycken exempel på andra grads funktioner. Och vad var det nu som avgjorde om det var en parabel så här med en minimipunkt? Eller om det var en parabel som hade en maximipunkt? Jo, det var x2-termen. Om x2-termen är positiv, då har vi en minimipunkt. Då går parabeln så här. Då kan man tänka att om x2-termen är positiv så har vi en glad mun. Och då får vi en minimipunkt här. Om vi skulle rita denna så har vi en negativ x2-term. Då hade den gått så här. Då hade den varit sur, negativ. Och då hade vi fått en maximipunkt. Så antingen har vi minimipunkt eller en maximipunkt. Det som vi alltid har. Är. Nollställe och symmetrilinje. Nej. Symmetrilinje har vi alltid. Men det är inte säkert att vi har nollställen. För nollställen är ju de punkterna där grafen skär x-axeln. Och det vet vi att en sån här funktion kan ju sakna nollställen. Den kan ju till exempel vända ovanför x-axeln så här. Då saknar den nollställen. Just denna grafen har två stycken nollställen här. Den kan ju också tangera x-axeln precis, så den går ner precis på x-axeln i en punkt och sen vänder upp igen. Då finns det ett nollställe. Så nollställena kan vara en, två eller inga. Symmetrilinjen däremot, den finns alltid. Symmetrilinjen, den delar den här parabeln mitt i tu. Den är liksom med två spegelvända halvor. Den här vänstra delen är spegelvänd mot denna högra delen. Och symmetrilinjen ligger alltid mitt emellan nollställena. Om det nu finns några nollställen. Om det finns två nollställen. Till exempel, om vi säger att nollställena här är x är 1 här och x2 är 5 här. Om vi säger det är nollställena. Då blir symmetrilinjen mitt emellan 1 och 5. Är alltså 3. Så den här symmetrilinjen har då ekvationen x är lika med 3. Det är denna linjen. För den går längs med x lika med 3 hela vägen. Om vi har 1 här och 5 här. Det hittade jag på detta. Det kan vi inte se här. Minimipunkten har vi här. Och när det står minimipunkt, då är det ett x och ett y-värde som vi ska ha. Och om vi bestämde oss för att symmetrilinjen, då var x lika med 3. Minimipunkten ligger alltid på symmetrilinjen. Likadant med maximipunkten ligger alltid på symmetrilinjen. Så x-värdet i minimipunkten är ju detsamma som symmetrilinjen. Alltså x är lika med 3 här. Om vi tänker att x är 3 här. Ja, då skulle ju y kunna vara minus 3 här. Så minimipunkt. Då är det en koordinat. Då är det ett x och ett y-värde. Och sen så skulle det kunna vara så att man vill ha reda på största eller minsta värdet.
minsta värdet har vi ju i en sån här parabel. När vi har en minimipunkt, då har vi ett minsta värde. Skulle vi ha en maximipunkt här, då har vi ett största värde. Och största värdet, eller minsta värdet, det är värdet på y i minimipunkten. Eller i vändpunkten. Man kan kalla denna punkten för en vändpunkt. Det är där grafen vänder uppåt i detta fallet. Y-värdet i vändpunkten. Och i det här fallet så blir det då minus 3. För det är där vi har y-värdet här. Så är det minsta värdet, då är det y lika med minus 3. Är det minimipunkten, ja då är det koordinaten x, 3, y, minus 3. Så det får vi skilja på. Ja, detta var snabb repetition. Och när vi räknade på andragradsfunktioner så kunde vi ju räkna fram. Vi räknade fram nollställen, vi räknade fram symmetrilinjer. Vi räknar fram största värdet eller minsta värdet eller vändpunkten, koordinaterna för vändpunkten. Vill man repetera det, då letar man fram filmen från matte 2 och så tittar man på den. Nu kommer vi gå vidare till en ny grej. Jag är inte säkert en ny för alla, men för mig är det nog det. Till exempel om det ser ut så här. Nu ska vi lära oss att ta reda på funktionerna. Vi får den här grafen ritad för oss. Här är den. Frågan är, vilken funktion är detta? Jo. Det första vi gör då, det är att vi läser av funktionens nollställen. Och här ser vi att x1, minus 1, är minus 2 här. Ja, då är vi minus 1 här. Och sen så x2, 3. 2, 3, 4. Så här har vi nollställena. De ser vi. X1 är minus 1 och x2 det är 3. Okej? Okay. Steg 2 är skriv funktionen på faktorform. Och faktorform. När har vi faktorer? Jo, det har vi i multiplikation. Så nu ska vi utnyttja. Man kan säga att det liknar lite nollproduktsmetoden. Om vi vet nollställena. Då kan vi skriva detta på faktorform på detta sättet. Det betyder att vi har en parentes multiplicerat med en annan parentes. Detta är faktorform. Och det innebär då att, varför står det x plus 1 här? Jo, eftersom en lösning är minus 1 så innebär det att jag ska kunna sätta in minus 1 på x plats i den parentesen och i den parentesen. Och så ska detta multiplicerat med detta blir 0. Och det blir det ju, för sätter vi in minus 1 här. Minus 1 plus 1 är ju 0, så då blir denna 0. Då har vi 0 multiplicerat med minus 4. För denna parentesen blir i så fall minus 4. Minus 1 minus 3, det är minus 4. Så därför så skriver vi x plus 1 här. I denna parentesen så skriver vi x minus 3. Och det är för att det andra nollstället det är 3. Det innebär att i denna parentesen så ska jag kunna sätta in x som 3. Och så ska denna bli 0. Så 3 minus 3, det blir 0. 3 plus 1, det blir 4. Då står här 4 multiplicerat med 0. Och det blir också 0. Men sen är grejen så här. Att vi behöver ha en konstant med här. Och varför behöver vi det då? Jo. Alltså det är så här att den här funktionen har nollställena på minus 1 och 3. Men det är det ju oändligt många funktioner som har. De kan ju se ut hur som helst. Här har vi en annan. Här har vi en till. Här har vi en till. Alltså vi kan ju rita hur många sådana här funktioner som helst som har nollställena minus 1 och 3. Så frågan är vilken just denna röda är. För att ta reda på det så behöver vi bestämma en konstant k som finns framför de här två parenteserna. Det kommer klarna snart när vi tittar på detta. Och hur bestämmer vi den? Jo, då utnyttjar vi en koordinat på den här röda funktionen, på den här röda grafen. En annan punkt. Och här har vi en punkt när y är minus 6.
då är x 0, för x är ju 0 längs med hela y-axeln här. Så här har vi en koordinat. Så då tar vi bort dem. Den här koordinaten, när x är 0, då är y minus 6. Den ligger på den här röda grafen. Då utnyttjar vi det. Då har vi ett x-värde här och ett y-värde här. Så då kan vi sätta in det. Vårt y, f av x lika med y, här har vi ju vårt y-värde, vårt funktionsvärde. Det är minus 6, för det visar det här. Då ska x vara 0. Ja, då sätter vi in x lika med 0 i de två parenteserna. X 0 och x 0. Då är y minus 6. Och nu så ser vi här, nu kan vi ju bestämma k här. Då får vi alltså minus 6 är lika med k. Första parentesen här, 0 plus 1, det blir 1. Andra här, 0 minus 3, det blir minus 3. Då har vi k gånger 1 gånger minus 3. K gånger minus 3. Ja, vi ska ju lösa ut k här nu. Får vi dividera med minus 3 i vänster led och i höger led. Minus 6 delat på minus 3, det blir 2. K är alltså 2. Vi behöver alltså ha en konstanten 2 framför parenteserna här för att vi ska få just denna grafen. Skulle vi ha en annan konstant här, 3 till exempel, ja, då är det inte denna, utan då är det en annan funktion som fortfarande har sina nollställen här, men den går inte precis som den röda gör. Så då skriver vi så här. F av x är lika med 2 multiplicerat med en parentes multiplicerat med en parentes. X plus 1 och x minus 3. Det är faktorform. Vi har 2 multiplicerat med en parentes multiplicerat med en parentes. Vi har faktorer här nu som vi multiplicerar ihop. Så detta är faktorform. Och vill man nu, det vill vi, multiplicera ihop tvåan och de här två parenteserna, så ska vi se vad som händer. Här har jag multiplicerat in tvåan. 2 gånger x och 2 gånger 1. Då får vi 2x plus 2 i den första parentesen. Och så har vi kvar den andra parentesen då. Och så multiplicerar vi ihop dessa nu. Då får vi 2x gånger x. 2x gånger minus 3. 2 gånger x och 2 gånger minus 3. Då blir det så här. 2x gånger x, det är 2x2. 2x gånger minus 3, det är minus 6x. 2 gånger x, det är 2x. 2 gånger minus 3, det är minus 6. Och så ser vi att vi har minus 6x plus 2x, det är minus 4x. Så då får vi den på detta sättet. Så svaret är, funktionen är f av x, 2x2 minus 4x minus 6. Om vi skulle rita denna på miniräknaren så skulle den se ut precis så här. Så nu har vi gått från grafen, bilden, till att hitta andra gradsfunktionen så här. Via faktorformen. Så här har vi faktorform och här har vi utvecklad form eller på allmän form. Tack, hej!